Hej hej, Linda Hallberg här. Idag så ska jag visa er hur ni kan göra en mer eller mindre pudelrockfrisyr. Väldigt mycket lockar. Ganska enkelt, så det är bara att hänga på så kör vi. Så, jag börjar med att sätta upp håret på huvudet och liksom dela upp det i sektioner från början så att jag kan ta lite taget, för jag vill inte locka hela håret samtidigt. Jag vill börja med underdelen och sen så fortsätta liksom längre och längre upp. Så det jag börjar med är att spraya Lambert Stuffsings Beach Spray i håret. Jag vill inte ha de här perfekta glansiga lockarna, jag vill ha lite beach-känsla på den då, lite rufsigare. Den här innehåller även värmeskydd, så att jag behöver inte använda något separat värmeskydd i håret när jag har den här, vilket jag tycker är jättebra. Så sen så ska jag då, för att forma små lockarna, så kommer jag använda en väldigt liten locktång som kommer från Cloud9, som heter typ Cloud9 Micro, någonting sånt där heter den, tror jag. Börjar vid örat och jag kommer locka utåt på den sidan och locka utåt på andra sidan, så att det blir rätt. Och jag försöker komma så långt in jag bara kan till till hårbotten, för att få volymen också. För ju närmare hårbotten du kommer, desto mer volym får du på håret. Den här locktången har 2 lägen. Det är high och low. Jag har kört min på high för jag vill ha väldigt liksom tajta lockar. Sen när man kommer till andra sidan, för att få lockarna på rätt håll, så vänder man på den och liksom så att man får lockarna utåt där också. Det blir oftast snyggast så, tycker jag, men det är ju en smaksak det där. Så, nu är jag klar med första delen. Och då kommer jag ta och släppa ner lite hår. Och sen så kommer jag att köra likadant på nästa. Lite mer. Och bäst är alltid att låta lockarna svalna helt innan man till exempel innan man kammar dem eller sprayar på dem överhuvudtaget. Så då kör vi samma sak här helt enkelt. Jag kan inte låta bli att tänka på den här tjejen som bränner av sin lugg när hon ska locka den. Vilken mardröm. Gud, tänk att göra det. Locka håret när man ska iväg någonstans och sen bara, oj, nu sitter håret kvar på min locktång istället för att håret blir lockat. Känns ju sådär kul, måste jag säga. Ja, ni kan nog det här nu i det här laget. Det blir inte så mycket roligare än så här innan vi kommer till själva stylingen. Så, nu är mitt hår verkligen jättelockigt. Jag har nog aldrig haft så här lockigt hår någonsin. Och nu så kommer jag göra så här att jag ska försiktigt kamma ut det här håret. För att få ut de här telefonsladd-feelingen lite grann, för att det blir verkligen
så här gamla telefonsladdar av det. Men jag vill liksom inte kamma ut det helt och hållet utan bara så här lite grann. Så att det får inte bli sockervadd av det liksom. Alltså det bästa med den här frisyren är att när man väl har gjort det så här lockigt så det kommer så mycket luft i det så att håret blir liksom inte, det blir inte flottigt lika snabbt överhuvudtaget. Så jag kommer att lägga i samma spray igen i det här för att få ännu mer textur på det, liksom att det ska bli lite alltså, större egentligen. Och sen så vill jag egentligen bara ha det ganska ostylat fast ändå stylat, om ni förstår vad jag menar. Alltså att det ska se ut som att man inte har gjort så mycket med det, att det lika gärna skulle kunna vara ett naturligt lockigt hår. Lite den känslan. Ja, men lite så här typ. Sen så kan man, om man vill liksom dra upp lockarna så här så får man mer volym in i botten. Vi ser hur jag gör. Drar ihop dem liksom. Ja, men så vill jag kunna leka med håret hur jag vill. För att jag gillar inte att liksom spraya fast en frisyr så att man inte kan röra på det, utan jag vill ha lite så här. Du ska kunna slänga med det, du ska kunna leka med det, du ska kunna gå utomhus utan att håret liksom sitter fast, utan att det ska faktiskt fladdra lite i vinden. Jag tycker det blir en schysst look, och nu är just de här lite mer naturliga håren väldigt trendiga. Det ska inte vara så här perfekta lockar och det ska inte vara fastfönade eller fastsprayade frisyrer, utan det ska vara väldigt, väldigt naturligt. Och nu är inte det här en naturlig frisyr, men det är fortfarande en väldigt lätt frisyr. Man kan så här slänga med det och man kan leka med det utan att det liksom sitter fast och att det är på ett ställe, utan en väldigt vild, busig frisyr som är ganska annorlunda. Den sticker ut lite grann och det är kul att ha något annat hår ibland, särskilt när man har väldigt platt hår som jag annars har. Hoppas att ni gillar det här och att ni inte glömmer att prenumerera på kanalen Bang Beauty, så syns vi nästa vecka igen, så får ni ha det så bra. Hejdå!